Ja, det här är det sista kåseriet om hur det är att åka runt i jorden. I 20 kortprogram så har vi besökt alla möjliga platser över världen och tittat på olika bilder i dem. Men det finns en fråga kvar som är ganska väsentlig och som ger en sorts perspektiv till allt det här som vi har varit med om. Alltså. Hur är det att komma hem till Sverige igen efter att ha rest i månader runt hela jordklotet? Vad är det för upplevelse efter 30 länder runt jorden? Vårt liv mitt i allt det här. Vårt sätt att vara. Hur blir det? Ja, de första dagarna när man har landat här hemma igen så är det bara som att komma till ett nytt land. Man har världens tempo kvar i kroppen och man är inställd på att läsa verkligheten utan att vila så att allting bara fortsätter av sig själv. Sverige. Att man bor här och har levt upp i det här. Det tar många dagar att sjunka in i det igen. Kroppen lever ingen vila. Men så börjar man att fundera över någon sorts tystnad. När man jämför Sverige med allt som man har varit med om så uppstår någon sorts overklighet. Ett vakuum. Ja, man förstår ju vad alla säger. Det är lite lustigt i början. Man kan ju språket, en naiv tanke kanske. Men i den distansen som vi har varit med om i månader så har inte den förståelsen funnits. Den här tystnaden av att inte begripa människor på gatorna är plötsligt borta. Så underligt och självklart på en gång. Man begriper och kan svara tillbaka. Men i Sverige är det så underligt tyst. I början reagerar man. Kroppen söker i det. Var är alla hönsen och hundarna? Var är alla eldarna på gatorna? Var är alla djuren? Det är inga kor i parkerna. Eller djurjordar i kvarteret. Var är alla? Var är radioapparaterna eller de som sitter och äter överallt? Alla trasiga ytor, alla restauranger, nätterna med sina brus. Vi har inga siar eller trummor i kvarteret. Var är alla? Det är så tomt. Och det är så konstigt att komma hem till våra ytor också. Sverige är så rent. I början undrar man vad det är för människor som lever här. Hur tänker de? Allt verkar så kliniskt, så ordnat, så avsiktligt. Vad har hänt med de som bor här? Titta bara på hur deras bilar är parkerade. De står i mönster vid sidan av varandra. Så noggrant. Vilken ordning. Inte alls en enda röra efter gatorna med folk som lastar ur och skriker och stökar. Så det ser ut i Sverige. Det är så präktigt. Och alla som går så där ordentligt på stan. De ser så rena och friska ut. Sverige är så intakt på något sätt. Ute i världen så ser man människornas öden i deras ansikten. Här ser alla så friska och rena ut. Och så lika. Och de leker inte över gatorna. Allt verkar så organiserat. Så tyst och lite underligt dovt. Återhållet. Var det så här det var? Jag hade nästan glömt. Bussen in från Arlanda. En snuvig chaufför åker iväg med nästan tom buss in till stan. I Asien eller Afrika väntar de tills den är fullsatt. Varför slösa bensin om nästan ingen åker? Att åka nästan tomt. Så underligt. Och på våra svenska busstationer finns ingen som sitter och lagar mat under tiden man väntar eller har med sig madrasser att vila på som de kan göra i Indien. Ja, det första intrycket man får av Sverige är att det verkar vara ett land där människorna inte gör så mycket av vad de skulle kunna göra. Som att människorna där har tappat så många handlingar av det som skulle kunna göra saker mänskligare och mycket mer bekväma. Det blir så tomt av det efter gatan. Det är som att vi saknar handlingar. Det där mänskliga man ser överallt i världen. Där känns Sverige så intakt. Som något som inte går att rubba. Folk gör allt det där rätta man ska. Man vill stöta till det och störa det och blåsa luft i det.
Men så säger alla trevliga saker och så lämnar vi varandra mitt. Ja, men ska vi inte prata? Vi har ju börjat prata. Va? Och att komma hem ger också en känsla av att det inte har hänt någonting mitt i det där. Här har man varit med om fantastiska saker, men kompisarna i rökrummet sitter där och röker och säger ungefär samma saker som förut. Allt det gamla finns kvar, precis som ingenting har hänt. Ja visst, vi är hemma nu igen. Men bruset då? Hur är det? Ja, vi har ju åkt runt hela jordklotet. Jag ringer till de andras röster. Hej, jag är hemma igen. Ja visst. Och det och det och det och där och där. Men jag hör att de inte förstår. Jag hör att de inte vet. Det är roligt att prata med alla, men hur ska jag kunna berätta? Gatorna, trafiken, solnedgångarna, dammet, bränderna, traset, människorna. Hur ska jag kunna få dem att se det? Alla ansikten, stöket, oset, disen, musiken överallt. Det är så konstigt. De börjar prata om sig själva när jag försöker säga alla bilderna. Förstår du? Och det där, fantastiskt, där, oj, och dit, ja men dit skulle du åka. Vi får träffas någon gång och prata om det där, men så gör vi inte det. De bara säger det. Hur ska jag kunna berätta allt det här? Alla leenden som man har vant sig vid över jorden. All ångande mat, alla ropen, all mänsklig interaktion. Och så denna underliga svenska defensiva tystnad. Och hur ska jag kunna visa dem känslan av att Sverige är så litet? Nyköping. Ja, det är som en lyxidé i världen. Eller ta bara en vanlig svensk mataffär. Det är knappt att det finns något liknande i flera stora länder över jorden. Att bara gå och köpa allt man skulle vilja önska sig. Det är inte självklart på jordklotet. Och hur ska jag kunna säga allt det här andra? När jag sätter på radion så låter det som om de pratar om stora problem. Men det jag hör är så överdramatiserat och överbetonat. Men i Sverige, det finns ju mat. Det finns ju elektricitet och vatten. Det finns arbete. Det finns skolor. Det finns fackföreningar. Folk har pengar. Tänk den där dagen i New Delhi när jag försökte förklara begreppet nyfattig för några indier. Nyfattig. Ja, men hur då? De har någonstans att bo, va? Ja, det har de. De har mat, har de också, de nyfattiga. Ja, det mat har de ju. Det har de i Sverige. Ja, men barnen, går de i skola då? Så, ja, det är ju lag på det i Sverige. Så, ja, men videoapparater, radioapparater, så har de sånt också? Ja, de flesta har nog det. Men, ja, men då är de ju rika. De är inte fattiga. Ja, men förstår, nyfattig, det är någonting som... Så, det är att man inte har råd med det där lite liksom, det där ovanpå, sån där som går utanför, som lite extra. Så, Indien kunde de inte sätta ihop det, de förstod det inte. Nyfattig. Det är ju var rik. Jag går efter gatorna i Stockholm med det asiatiska bruset inom mig. Alla människor, tillstånd, stämningar. Den mänskliga bejakelsen. Det är som att titta på en egen film i huvudet. På T-centralen är några mycket fulla. Jag har inte sett fylleri på månader. Varför dricker de så mycket? Är det tystnaden och kravet av det hela? Eller kravet från det rationella, det svenska? Vi har det ju nästan bäst i världen. Och pengarna, vad fylla ska kosta pengar? Man har börjat tänka på ett annat sätt. Det blir ett annat perspektiv om man ser det genom världen. Ja, och de svenska prisnivåerna. Vilka otroliga priser. Det är så dyrt i Sverige. Det är klart att man vid resor kanske vänjer sig vid fel perspektiv. Men i Sverige. När vi kom tillbaka till Arlanda efter en lång natt i ett flygplan från Afrika och ville dricka en törstig öl. I Tanzania till exempel är en månadslön 60 kronor. Ölen i Sverige kostade lite över 50. Va? En öl för en månadslön nästan i Tanzania. Så genant.
Men det svenska kostnadsläget innehåller också en underlig paradox. Ju dyrare något är, desto mer ogeneröst verkar det genomfört. Tänk om man skulle servera en liten 33 centiliters pjöttöl på burk i Afrika. Vem skulle köpa 33 centiliter? Eller om man går till restaurang hemma i Kamerun, inte skulle man möta den ogenerositet som restaurangerna bjuder oss på i Sverige, inte? I Afrika får man så mycket man vill tills man är mätt, naturligtvis. Mammas restaurang hemma skulle inte klara sig utan det. Men den bejakelsen, vad finns den här? Och därigenom också indirekt att det här med att träffas, att ha trevligt med vänner. Vilka kostnader blir till i Sverige? Klart att många inte väljer att gå ut då. Ja, bra perspektivet så finns allt det här som vi benämner för litet. Den där lilla världen som det sägs. Det där som är vi och det vi alla gör. Det som kallas nära men som för det mesta är det som de flesta av oss sysslar med. Det vi är. Och där är ju det privata det mest allmänna som finns. Alla miljoner människor i Kairo, alla miljoner människor i Indien, miljonerna i Thailand, miljonerna i Hongkong och all denna kraft vi har gemensamt. Hur det ryker i gränderna i Delhi. Korna som drar efter gatorna och äter upp papperskorgen. De som bor där uppe i parken över natten. De har trummor i kvarteret. Värmen som omsluter den och innesluter den. Allt detta just nu. Eller de skraltiga bilarna i Salvador med senildo med sina skratt och det där med att bara strunta i allting. Och han håller masken inför polisen. Eller tanterna som säljer feta dolmar på gatorna i vita kläder. Eller småungarna med sina sköldpaddor i sängarna. Eller han som snor turisterna på Bali. Eller hon den där melankoliska som längtar och sitter på samma plats där och tittar ut över havet på Hawaii. Och just nu går några barn i Japan och lägger sig. Just nu stormar vindarna in över stora barriärrevet utanför Australien. Just nu föder Isadora sitt andra barn i Nicaragua. Och just nu sitter någon i Peru och äter någonstans i något ruggligt hus. Några bråkar i Mexico City. Och just nu sitter du där mitt i allt och hör det här. Mitt i årmiljonerna. Mitt i jordens hela pågående. Du som är en av alla dessa miljarder människor. Överallt. Just nu. Du.